På fredag så är det barnyogadagen och vi har med oss ett helt gäng som ska yoga här. Bland annat yogaläraren Filippa Odevall. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, Filippa, barnyogadagen. Vad är det? Det är ett ideellt initiativ då vi är massa lärare över hela Sverige, barnyogalärare, som har gratis yoga på flera orter i Sverige. Och det är, vi går ut i skolor, förskolor, vi kanske är på yogastudios, idrottsföreningar för att sprida att barnyoga finns och låta barn testa. Men du, då undrar jag så här, vad är det för skillnad på barnyoga och vanlig yoga eller vuxenyoga? Eller? Ja, det beror nog mycket på läraren skulle jag säga. Men många gör ju barnyoga mer lekfullt och inkluderande. Och vuxenyoga kan vara ganska inåtfokuserande och liksom svårt, tycker jag. Svårt. Med yoga? Ja, jag tycker att det är svårt. Och det känns svårt. Men när jag tittar på det här materialet som finns publicerat så ser jag trädet, jag ser ödlan och stenen. Och det räcker väl någonstans där för mig. Hur avancerat... Där är du. Ja, men eller hur? Men det är spännande, för det materialet som du håller i där, de små korten, det är ju till förskolan. Och många vuxna jag visar är så här, det här är perfekt för mig. Det är lagom nivå. Så det behöver på ett sätt inte vara så stor skillnad. Men du, då undrar man ju så här, ni ska få visa lite grann hur det ser ut när ni yogar. Men varför ska man yoga? Varför är det viktigt, tycker du, att man går ut i förskolor och skolor och lär om att yoga? Det som jag tänker är att vårt samhälle har väldigt mycket fokus på vad som händer utanför oss. Och vi tar in en massa saker hela tiden genom våra sinnen, ögon, öron, vi lyssnar, vi tar intryck. Och i allt det här, när man också samtidigt som barn och ung ska prestera i skolan, och då kan man tappa bort sig själv. Så att yoga handlar väldigt mycket om introspektion, alltså att börja titta på vem är jag och vad händer inom mig. Mm. Och yogaövningar i form av fysiska övningar är jättebra, men det går också bra med mindfulness, meditation, andning. Här har vi Love, va? Love. Ja, hur gammal, har du mikrofon till? Ja, det har jag. Titta. Love är ju lite aktiv här just nu. För det där jag undrar hur man... För yoga för mig är liksom att man är koncentrerad och verkligen där och så. Hur gör man för... Ja. Love, hur är det med yoga tycker du? Bra. Ja. Varför då? Är det roligt att yoga? Ja. Varför då? Svårt att svara på, eller hur? Mm. Men kan du göra någon yogaövning? Kan du det? Du är 5 år och kan redan göra en yogaövning. Det är inte klokt. Alla kan jag göra. Kan du göra alla yogaövningar? Kan du visa en bara, snälla? Vågar du det? Nej. Men då gör vi så här. Om alla gör yoga, vågar du haka på då? Ja, men då så. Då gör vi så istället. Filippa, ska du visa lite grann? Ja, ska ni vara med då? Ja, men vi hänger på. För där är jag lite nyfiken innan vi sätter igång bara. Hur man får dem att just det. Stå still och det är det köra. Som är ganska bra med yoga, för att man hittar in i kroppen genom att först vara lite aktiv och sen är det lättare att slappna av och bli stilla. Så, vi ska börja med att säga hej till kroppen. Kroppen transporterar ju oss till olika platser hela tiden och vi måste ge lite energi in i kroppen. Så vi tar och börjar med att klappa lite så här på fötterna. Klappar igenom benen, ge lite energi och kärlek här. Och kommer bara på rumpan, klappar hela vägen ner igen. Säger hej till våra ben, det kanske vi inte gör varje dag. Sen kommer vi upp till magen och där får man vara lite försiktig. För där inne finns det ju massa viktiga saker, eller hur? Är det någon som vet vad som finns här inne? Måste ska jag ta mikrofonen? Ja. Precis när du skulle säga njura, Love. Vad finns där inne? Vad finns det mer i magen? Kommer du ihåg? Magsäcken kanske? Till exempel. Så ska vi se om vi kan få igång vår röst lite grann också. Ni alla känner ju säkert till en kille som heter Tarzan. Så vi ser om vi kan... Och så tar vi och masserar hårbotten lite grann. Det är nästan som att schamponera håret. Och man kan blunda lite om man vill då också. Känner hur skönt det känns. Härligt. Sen tar vi och blir ett jättestort träd allihopa tillsammans. Så vi tar varandra i händerna. Så ser vi om vi kan komma upp med ena foten mot andra benet. Kanske ha kvar tårna i om man har lite dålig balans. Och så ser vi om vi kan sträcka igenom våra grenar och bli stora, stora, vackra träd. Känna att fötterna rotas ner i jorden. Vi håller kvar händerna på samma ställe och så tar vi och byter fot. Och så kan vi fundera lite på vad är vi för träd?
en ek. Lov är en ek. Någon annan som är något annat? Stå kvar alla träd så. Björk. Tall. Filippa? En palm. En palm. En vanlig gran alltså. Alla bra träd är tagna ju. Okej. Okay. Jag tror jag tar en ekpalm. Tackar. Härligt. Så vi kommer ner igen. Det var en bra balansövning det där. Ja. Och nu så ska vi göra den här kompisövningen, ödlan och stenen. Så att alla som är stenar lägger sig i barnets position. Och så ska vi se, vill ni göra den här? Vad är jag? Ja, vad är jag? Hur vet man vad man är? Ni får bestämma. Så stenen kommer ligga så här och ödlan kommer krypa upp på stenens rygg. Med sin rygg mot stenens rygg. Så du kan också göra, Olivia, på det andra. Det där kan inte Lisa. Jag är sten. Jag kan vara en jag sten, sten. Då, bara, kanske. Och så får, ja, så får Carolina köra på till det här. Försiktigt. Ja, så man får hela tiden checka av lite. Om Peter kan komma ner med rumpan ner mot hälarna. Precis. Och så försiktigt. Och så kan vi se om vi kan blunda och ta två djupa andetag här tillsammans. Så vi andas in. Andas ut. Se om det går att blunda. Andas in. Andas ut. Och så långsamt öppnar vi ögonen och så kommer vi tillbaka upp. Så kan vi alla sätta oss. Lov, ramlade du? Ja. Det var därför jag ville vara en sten, för jag var rädd för att ramla. Filippa, innan liksom man får engagemanget och allting kanaliserat i rätt riktning, hur brukar det se ut? Det är jätteolika i olika barngrupper, olika sammanhang, om man är i en skolmiljö eller i en yogastudio eller utomhus, ja, vilken typ av barn, hur mycket de har kanske övat med sina föräldrar på såna här saker. Så, men det är, man kan alltid börja med någonting. Verkligen. Jag tänkte bara ställa en fråga till er duktiga yogisar, barnen och ungdomarna. Varför tycker du att man ska prova att yoga om folk sitter och funderar på om de ska göra det eller inte? Jag tycker yoga är ett jättebra tillvägagångssätt för att liksom lugna ner kroppen och komma in i sig själv. Och helt enkelt lugna ner sig. Mm. Och, det kan man ju behöva. Ja. Någonting, varför ska man prova yoga? För att jag tycker det är bra när man gör yoga att man kanske inte, alltså man kanske inte tänker så himla mycket på allt. Mm. Där man bara sitter och lugnar ner sig. Och slappnar av lite ja, grann. Precis. Hinner vi med någon kortis till här? Varför ska man yoga tycker du? Jag tycker det, för då känner man sig avslappnad. Det är härligt. Det är härligt. Åh, vad bra. Love, varför ska man yoga tycker du? Det är bra. Du är stenen, Love. Kör på. Varför tycker du att man ska yoga? Det är för man sträcker på sig. Se, det är också ett bra argument. Och slutligen, varför tycker du att man ska yoga? Jag tycker det är om man är väldigt stressad. För det är mycket skolor, alltså, eller mycket plugg och mycket prov. Mm. Då kan det vara skönt att bara få en liten kort stund där man kan stressa av. Sen är det också för att man sitter och skriver ganska mycket, så det är skönt för ryggen liksom att kunna sträcka ut sig och kroppen. Så det är skönt. Vilka bra argument. Skolyogadagen. Barnyogadagen, förlåt. Och sen är det skolyoga då, där är vi ute mer. Det är alla dagar under året. Kan i alla fall vara värt att testa tycker jag. Tack för att vi fick prova och fick lite inspiration. Tack så mycket.